En vildmarksvandring i Bildals park. Är det ens möjligt? Jo, men visst. Söker man sig bara bort ifrån grusslingan upp i bergen kring dalen, så bjuder parken på en underbar vildmark. Redan 10 meter från parkeringsplatsen väljer jag här att följa stigen ner emot den gamla stenbron över Krogabäcken. Det är fint att följa bäcken ett litet stycke. Ja, stenbron ser ni där nere till höger. Just den här dagen var stigen lite för blöt, lerig och hal. Tycker då att den nya bron finns. Ja, och som ni kanske läste tidigare, det är filmat på olika tidpunkter på året och dagen. Det är därför jag har olika kläder på mig och med eller utan ryggsäck. Det är inte långa bitar man kan följa bäcken innan fallna träd stoppar ens framfart. Då får man snedda hit upp till ängen. Här ser ni vandringsslingan jag ska visa upp och vart jag befann mig nu. Den här gamla ekpjäsen är en sevärdhet. Den har nog stått här i slänten i ett antal hundra år. Kanske stod den här redan på 1600-talet när familjen Prytz ägde Bildals gård. Första ägare till Bildals gård, vad man känner till. Jag tog mig upp i berget direkt bakom eken och sen vidare snett in höger i skogen. Bort emot berget i väster, ta sikte på den stora stenen. Från eken och upp hit. Det är lite risigt direkt efter stenen, men gå snett upp höger så finner ni den här stigen. Stigen jag sedan kommer fram till följer jag åt höger och är sedan direkt vänster, så att jag inte kommer ner till gården utan upp till den här stenmuren, ja, gärdsgården. Ja, jag brukar vanligtvis runda en liten kulle innan jag tar mig över stenmuren. Men man kan gena också. Kolla rödprickig markering på kartan om en liten stund. Strax efter jag korsat igenom nästa gamla mossklädda gärdsgård är det dags att visa upp en avstickare. Ja, det där var tydligt vilket håll man ska svänga åt. Nu plockar jag fram kartan igen. Nu var jag på väg upp hit. Tillbaka nere på stigen igen bjuds man på ett bergigt spännande landskap. Ytterligare en stenmur att passera innan det är dags för nästa avstickare dit. Egentligen ska jag svänga vänster här, men avstickaren är rakt fram upp i berget. Jag gissar att den här trappan är från slutet av 1800-talet, då den dåvarande ägaren till Bildals gård, Dixon, utvidgade parken till att omfatta bergen. Utsikten var det inte mycket med nu sedan löven kom på plats. Jag glömmer naturligtvis inte av att hälsa på min vän, sköldpaddan.
Det är lite småhäftigt och vilt här med små knotiga gamla ekar som försöker klamra sig fast i det spruckna berget. Lövskogen. Ja, just det. Nu väntade lite ädellövskog. Framförallt bok. Och ett stigval. Kolla, rödprickiga omvägen. Det är bäckar. Det är trappor. Ja, ser det ut som det gjorde här nu så kan det vara klokt att ha valt vänstra stigen. Men den kan också vara lite lerig och blöt på ett ställe. Men man får uppleva desto mer av den fina lövskogen. Den här boken var lite innehållslös. Men ni ska få se något smart som stod i den. Här har vi nog det som är kvar av de gamla växthusen. Och längre där borta, trädgårdsmästarens gamla bostad. Men herrejösses, det spökar i huset. Det där blinkande ljuset såg jag inte när jag var på plats. Vet systrarna Werner om att det spökar i huset? Och här har vi anrika Bildals gård. Kåken är byggd på 1860-talet och nyligen upprustades utsidan till att se ut som på fornstora dagar. Nu återstår insidan och där inne blinkade det också. Ja, spökena duggade tydligen tätt. Kolla in läget på det dasset. Till och med fönster. Den lilla byggnaden skulle man haft på balkongen. Då hade man haft full koll på omgivningen även under dessa omständigheter. Och här ser vi Bildals ridhus. Och här är de uppfräschade gamla arbetarbostäderna. Just det, där var jag nu. Efter husen, direkt efter sista parkeringsrutan, svänger jag rakt upp i berget på en liten stig. Här kan man också ta sig upp på Krokeberget bortanför det röda förrådet. Bort i stigen först. Just det, stigen först. Den är brantare. När vi gick turen med vandringsgänget, då undvek vi den här backen. Det är onödigt att gå upp så brant om någon skulle ha knirk i knäna. Och dessutom, tänk om den här dämningen brustit, då hade mitt kära vandringsgäng spolats ut i havet. Den här lilla uppdämda pölen omnämns som reservdammen. Ja, en branddamm, tror jag. Nu kollar vi på den alternativa stigen där jag tog upp vandringsgänget. Rakt ner ser ni det långsmala röda förrådet. Bitvis lite bökigt men inte lika brant. Jag kom upp ungefär på samma ställe i södra änden av dammen. Efter att ha gått ut med en bergvägg kom jag in i den här skåran. Vid varje stigskilje höll jag nu höger. Och det fick till följd att jag här korsar den grusade gångvägen. Och nu styrde stegen upp emot toppen av Fällsås. Här där den stenlagda stigen slutar tar jag höger och följer en mindre stig upp emot toppen. Det går i svängar.
sista etappen på stigen. Det här stupade trädet är just nu ett bra riktmärke för vilken stig man ska följa. Avslutningen nedför berget är kul. Kan kanske kännas lite brant för vissa, men håll bara tungan rätt i munnen i de smala trappstegen. Trångt här. När man kommer ner. Är du upp här? Ja, nu hade jag bara en pyttesträcka på grusväg kvar. Och hur lång är nu den här jättefina vandringsslingan? Ja, max 3 kilometer skulle jag tippa på. Oj då, Bildals park var tydligen välbesökt den här dagen. Nej, de flesta av de här bilar väntade på att barn och föräldrar skulle komma tillbaka ifrån fotbollsträning.